välkomna till en ny video på min egen kanal. Det var någon som kommenterade till mig att jag skulle reagera på en länk som den skickat till mig. Jag måste klicka på den och då ska jag reagera på den. Det kommer nog bli askul ifall han gör det. Vår Spagn heter han som kommenterade till mig om det. Och det innebär några som heter Matteo eller Benjamin. Någon som heter så i alla fall. Och det är 06 år, ja, jag tror det. Och de är jättesnälla. Det är på min senaste låt som den kommentaren är. Och då säger han: "Hej Oskar, jag skulle bli ytterst glad om du kunde reagera på denna. HTTPS och säga vad du tycker om tycker det är en YouTube-video som du laddar upp på kanalen. Det skulle vara väldigt kul att se, men det är inget tvång såklart." Jo, nu är det faktiskt meningen att jag ska göra det. Nej. Riktigt sunkigt. Usch, och i spårvagn med mina boys. Banger alert. Och i spårvagn varje dag. Jag tycker att det är väldigt bra. Så kan man inte göra. Jag får inte åka mopeden nu. Jag tycker inte spårvagnar är sämre än bussar. Åttan sedan ettan. En sak som jag skulle kunna säga var att när jag var 11 år och jag åkte på spårvagnsutflykt eller sån grej då, så när jag såg varje nummer, jag bara: "Där är ettan, den är vit. Där är tvåan, den är gul. Där är trean, den är mörkblå. Där är fyran, den är mörkgrön. Där är femman, den är röd. Där är sexan, den är orange. Där är sjuan, den är brun. Där är åttan, den är lila. Där är nian, den är ljusblå. Där är tian, den är ljusgrön. Där är elvan, den är svart. Och där är 13, den är rosa." Med en spårvagn så får du en flickvän. En åker spårvagn från Isberg till Pallantet. Flipper i en spårvagn från Sperm till Skelettet. Åker spårvagn 1-3-1. Packar kyckling med spaget. Gillar dem på vissa sätt. För att vissa dem är fäckligt. Jag vet om det är zero och jag gillar åka vagn. Åker i... Nu måste du vara jätteunga på den här videon ju. Från Oslo ända fram till Köpenhamn. Spårvagn är livet när det är på topp. När mig dit jag ska, trycker på stopp. Jag rullar in med spårvagnen. Åttan sedan ettan. Bussar suger, du kan. Sucket däckligt skitigt. Bussar water shakes. Spårvagn är svett. Med en spårvagn så får du en frivän. Skitbra. Tack så mycket för låten. Så, det var det. Hoppas att du får det. Här är ditt svar. Kommentaren. Hej då.